Så, nu, senat då. Hej. Hej. Har du fått en ny kamera idag? Jag har fått en ny kamera idag. Ska du börja blogga nu? Ja. Vlogga. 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 Hej. Jag ska också vlogga. Just det, man ska titta in i linsen. Tjena. Hej. Vad gör du för något? Försöker fixa till barret. Är det svårt? Ja, du har ju inte så mycket hår och... Ah, aj, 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 aj. Håret under armarna istället. Jag tror du kom nu. Aha. Vi tar det där bak istället. Om du blir in här så kommer det bra. Rygghåret kan vi ta. Oj. Men, oj, där var någon. Men, jag har slängt på en liten tatuera. Ja. Erik är ju då väldigt nöjd över sin nya tatuering. Han gjorde den igår och den han har gjort hela dagen med att sitta. Oj! Det är oj, så bara, faktiskt. Oj! Jag tycker att du överlever lite. Ska jag bara hämta den här saken här? Nej, väl. Oj, oj. Den är lite snyggare än din i alla fall. Nej, det kan jag inte. Mäklarbricka. Ta en torpedo. Ta en fet jävla dompa. Det är så det ska vara när du är på Stureplan, Erik. Men Helene! Vad ska Ola säga nu? Vad fan? Vad fan? Säger du Cornelius, va? Är han konstig, pappa? Åh, jag finnar får en massa sådana. Det är nämligen ditt stora hur vad jag ser. Och sen den här så den blir sända av. Cornelius, du får rädda mig från pappa. Du får rädda mig från pappa. Slicka mamma gör att... Nej. Slicka mamma nej, gör att... Nej, skulle aldrig gör slicka nu. Mamma gör göra. Nu. Nej. Gör det nu. Nej. Gör det nu. Håll. Gör det. Cornelius. Pappa kan göra. Ja, jag är precis att smyga på mig. Usch. Ge mig den då. Du är nyvaken. Hej. Hej, Nuno. Nuno. Ska du ha en tigra, Nuno? Ska vi pappa och brorsan slicka dig i öronen också? Nej. Nuno. Kommer fisken också? Mm. Ska du krama Nuno då? Nuno. Nuno behöver en puss. Åh, älskling. Ska vi klä av dig nu Nuno? Ja. Ja. Ska du göra det här Cornelius? Ja. Mm. Pappa kanske kan guida lite. Nej, han klarar nog det. Bra tror jag. Kan du få dra dig lite så? Ja. Så drar vi ut hennes arm. Så. Ja. Och sen här. Dra ut armen. Dra ut armen. Nej, där. Dra ut den lite. Ja, så. Precis. Så. Så. Så får vi dra ut Nunos ben. Ja. Är det dina strumpor? Ja, jag berättade det. Jag berättade ju faktiskt det för Nenne. Ja, att du har haft dem förut. Det var dina när du var liten. Ja. Det, var inte, det är ju intressant faktiskt. Mm. Jag berättade det. Eller hur, Nuno? Så. Och så är vi så. Och så. Nunos! Nunos. Aj, Nuno! Ska du sitta hos dig? Ska du ge någon nappen? Det är väldigt viktigt. Eller hur? Här kan du hålla. Så. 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 Nuno ser lite chockad ut. Ja. Går inget bra? Får du inte ha den? Vill inte ha den?
Nunnu. Ah! Ai, snips. Och nips liksom på händerna. Ja, nu syns ju inte det. Det blir bara larvigt att jag ska sitta och visa det, men... Sjukt ont. Eller nunnu. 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 Hej, hej. Vi väntar i alla fall på besök. Först kommer Jonas och hjälper oss att flytta lite. Och sen så ska Jonas och Ako komma ut och äta middag, eller hur? Ja. Vi vill bara göra köttfärssås och spaghetti. Det tycker vi är gott. Ja. Ja, det ska bli jättemysigt. Men som det är nu så är det ju bara kaos i hela lägenheten. Eftersom att vi som sagt ska flytta, så det är lite galet. Vilken skön vinkel jag fick. Yeah. Nej. Åh, oh, det är så stökigt. Uff. Jag som egentligen bara älskar att ha det städat. Jag har insett att jag får lägga ner det nu. Jag får lägga ner det nu, Nunnu. Ja, hej. Så himla larvigt ändå när man ska prata med sina barn. Och så bara pratar man. Hej, hej. Och just om man vet att man pratar med ett barn, då blir det ju bara väldigt larvigt. För att det låter ju sjukt. Nu packas första lasset iväg. Yeah. Hej, går det vloggen? Vi ska kängas ut på nätet nu i familjen. Vi ska bara videologga. Då har vi haft en supermysig kväll med våra goda vänner Jonas och Anna-Karin. Och nu så är väl det som återstår själva fisken här, så att säga. Nu åker farsan på här nu, mamma är lilla Nunnu. Vilken fin vinkel filmen. Ja. Det här kallas för follow cam. Man går så här, följer mig vart än jag går liksom. Så nu ska vi plocka in den rena disken, ställa in den skitiga. Det gör vi nu. Höj, höj, höj. Höj, höj, höj. Ja, jag har ju då som tatuerat mig och börjar att bli lite halv känsligt nu. Börjar klia lite. Jag ser faktiskt att den är lite röd. Jag har fått lite röda utslag här. Runt omkring. Mitt edhäng. Det löser sig. Den här har ännu inte... För det är bara linjerna här, så det är inte så irriterat som den andra. Då är det inte blivit lika påfrestat, kan man säga. Åh, så himla söt den där lilla... Unge, titta på honom. Det var där vi skulle få plats också, ja. Gabbush. Det var Cornelius och Gabbush, ja. Fisken. Kan det tyckas lite konstigt att vi kallar vår son för fisken? Men kan ju Erik svara för varför. Sötis. Va? Så vilken fin buttcrack du har. Ja, den är mycket fin. Den bästa buttcrack. Är du klar med tvn eller? Funkar den eller? Jag vet inte. Jag måste kolla. Vårt provisoriska tv-bord. I den här flytten. Flyttbordet. Ja, vad säger du då, älskling? Vi säger tack för idag. Ja, det var väldigt trevligt. Det var trevligt. Det var en bra dag. Det var en bra dag. Det går inte att ha tråkigt med bra vänner. Nej. Jag hoppas i alla fall att ni vill följa med oss. Jobbigt.
Takk for i dag. Ja. Slutt for i dag. Over and out. 1, 2, 3.